Idag tänker jag snacka lite om media och psykologisk krigsföring. Anledningen för att jag nämner både media och psykologisk krigsföring är för att en stor del av vad media sysslar med är nämligen psykologisk krigsföring. Om du kollar på till exempel svenska medier som Expressen och GP och Aftonbladet, TV4 Nyheter och så vidare. En stor del av vad de sysslar med är att de säger till dig vad du ska tänka, vad du ska tycka, vad du ska äta, vad som är sunt, vad som är osunt, vad är rasistiskt, vad är inte det. Eller om du kollar på en konflikt, vem är rebellerna, vem är frihetskämparna, vem är de goda, vem är de onda. Det här är bara några av de grejer de konstant matar folk med 24-7. Hela tiden de bombar dig med allt det här. Och det är en stor del av vad just media är. Det är en psykologisk krigsföring mot folket. Det är vad det är. En annan grej som media sysslar väldigt mycket med, det är att distrahera folket också. Du kan alltid gå ut på stan och kanske se någon sån här löpsedel. Du kan se de mest löjliga grejerna du kan tänka dig. Och det kan vara medan det pågår något viktigt, du vet. Kan du se något så här riktigt löjligt. Jag vet, bara förra veckan så, vad heter det, skulle jag gå och handla på ICA. Och vad såg jag då? Jo, det stod på löpsedeln. Ja, Anders Borg har klippt av sin hästsvans. Och så den andra löpsedeln var det här stora tjafset som var om att några strippor hade varit på Hotel Clarion i stan. Och jag tänkte, vad fan har det med någonting att göra med? Ja, han har klippt sig. Och några tjejer har, vad heter det, strippat lite för att de fick betalt för det. Vad fan har det med någonting att göra med? Men det är en sån grej. Det har ingenting med någonting att göra med egentligen. Men det är en distrahering från vad som egentligen pågår. Jag kan slå dem att det finns nog viktigare grejer att rapportera här i Kortedala samma dag som det där. Och ändå, vad är det de rapporterar? Eller vad är det de lägger ut på löpsedeln? Jo, att han har klippt sig. Och den här grejen med de här stripporna som var på det här hotellet då, det var liksom det var ute på löpsedeln i flera dagar. Först var det den där och sen så var det något mer om att åh, hur kunde de göra så här? De har inte tillstånd som de utnyttjar kvinnor, stod det sen till exempel på en tidningsartikel. Ja, den är ju bra. De får betala säkert 20-25 000 den klubben för att hyra ut de stripporna där. Och då är det ju utnyttjning. Visst. Men liksom, fattar ju löjligt det. Men de fortsatte och sen så var det en till löpsel ungefär 2 dagar senare var det stod: ja, nu har du intervjuat en av stripporna. Ja, hon berättar allting. Ja. Liksom, vad är det? Det är bullshit. Men det är sån distrahering. De distraherar ju från vad som verkligen pågår. Medan de håller på att rapportera det. Vad håller Kina på med? Vad var det? Bara 1,5-2 veckor sedan. De håller på att testa sina första atomubåtar. Det är nog lite viktigare än om några strippor har varit på ett hotell eller att Anders Borg har klippt sin hästsvans. Men det, du vet, det där är inte ute på löpsedeln. Det kommer du inte se på någon löpsedel. Men om man ska snacka om riktigt jävla skitrubrik som jag såg, vad var det, kanske en månad sedan nu. Och det var på Metro, vilket är en av de värsta tidningarna som finns. Det är verkligen, Metro är liksom, det finns en anledning varför Metro är gratis. Det är liksom dagens hjärntvättning för alla som åker kollektivtrafik varje morgon. Metro är en av de värsta skittidningar som finns. Det är så mycket propaganda och skit i den tidningen, alltså det är äckligt är det. Och det här var ett praktexempel på riktig sån distrahering. Vad stod det på löpsedeln då? Jo, det stod, vad heter det? Det säljs fortfarande Breivik-magasin. Och jag tänkte, Breivik-magasin? Säg inte att de snackar om magasin till ett gevär nu. Så jag gick ju självklart och tog en sån här tidning och öppnade upp den. Jo, då var tjatet om det här. Någon av de här mediehororna som nu jobbar på den här tidningen hade tydligen hittat på Blocket att de sålde några magasin som kunde rymma 30 kulor och alternativt ett annat magasin som var rätt dyrt för 3-4 tusen någonting för att kunna ha 100 kulor i. Och tydligen en av de här magasinen är typ som det här som Breivik hade då när det här hemska Utöja-massaken hände förra året. Och då tjatet var om att åh, de här magasinen säljs fortfarande. Och han menade på att man skulle, vad heter det, kanske ha någon slags licensiering över det här också. Att man skulle behöva söka licens över att kunna äga ett sånt här magasin och massa skitsnack. Jag menar,
Vad är det för nonsens? Vem fan bryr sig om ett visst magasin säljs? Om det användes av han, det har ingenting med saken att göra. Men han kan lika väl använda ett hagelgevär eller vad som helst annat. Det är ett verktyg precis som vad som helst. Det är som att det skulle varit en massa knivmord eller någonting. Och så skulle någon ha sagt, ja, den där IKEA-kökskniven där, den säljs fortfarande på IKEA. Det är ju inte vapnet i sig eller magasinet i sig, det är ju människan bakom. Det ägs fortfarande flera sådana här vapen i Sverige. Och tydligen så har någon haft det här magasinet och antagligen det här vapnet i och med att de säljer magasinet på Blocket. Men det är sån nonsens de kommer med. Att en sån löjlig grej som att det här magasinet fortfarande säljs, som att det har med någonting att göra med, ens hamnar i tidningen i första plats. Det säger någonting om den tidningen och om media överhuvudtaget. Men sen att det var liksom, det var huvudrubriken på själva tidningen. Alltså första sidan var det. Det var till och med större text än resultatet på fotbollen den dagen. Ja, den heliga fotbollen. För om det finns någonting som de gillar att distrahera folk med så är det sport. Jag tycker inte det är något fel på sport alls. Jag kollar inte mycket på fotboll själv, men jag kollar till exempel på MMA och sånt. Och det är skitbra, bra med sport. Men jag säger bara att det finns nog kanske lite viktigare grejer som pågår i världen än vem som blev knockad på den sista matchen eller vad heter det, om det blev 2-0 eller 3-0 på den senaste fotbollsmatchen. Men det är också en annan grej som de gillar att lägga ut som huvudrubrik. Åh, det här resultatet! Åh, det här! Och det är som i USA, då är det baseball, det är amerikansk fotboll och så vidare. Men som det här med magasinet, det var ju mycket värre än någonting som sport att göra med. Åtminstone så sport är ändå, det är ändå resultat på en match, även om det också är en stor distrahering. Men det här med magasinet, helt onödigt. Men ofta lägger de ut sånt här jävla skit på löpsedlar och även på huvudrubriken på tidningen, första sidan. Det är bara för att distrahera dig. Det pågår riktiga grejer här i världen, det pågår riktiga grejer här i vår stad i Göteborg. Och det här skiten de lägger ut. Men om man ska ta en titt på liksom medier i ett annat land då, som USA. Där är det, även om vi har massa mediehoror här och ja, men vi har liksom Aftonbladet. USA, där är det på en helt annan nivå. Om man kollar på till exempel Fox News, CNN, CBS, alla de här MSNBC, ja, men det är ju för fan, de här, vissa av de här, vad heter de, news anchors som man kallar det på engelska då. De är ju som Josef Goebbels, de är ju liksom minister av propaganda mer eller mindre där. Och de kan liksom få vad som helst och låta som det är något helt annat. Jag menar, jag såg en så här grej med han heter Sean Hannity då på Fox News och han och så några Navy Seals där som han intervjuade, de fick det att låta som att tortyr var en bra grej, du vet. Och det är samma sak som om man kollar det här som hände med Edward Snowden nu några månader sedan. Det finns ju de där ute som liksom får det att låta som att Edward Snowden är en landsförrädare och kolla vad han har gjort och han har satt nationen i fara. Edward Snowden, om man ska kalla någon en hjälte så skulle man nog kunna kalla Edward Snowden en hjälte. Det är någon som har stått upp för vad som är rätt och skitit i konsekvenserna. Och liksom de menar att han inte är patriotisk. Om någon är en riktig amerikansk patriot så är det ju han. Men det är så media, de förvränger allting. De vrider allting. Kolla på den där som hände med Trayvon Martin till exempel. Det är en tragisk grej, även om jag tror att antagligen så, vad heter det, var han där säkert tvungen att skjuta i den situationen han hamnade i, så är det en tragisk situation. Det dog en 17-åring, va? Men som media tog tag i det tillfället, vred på allting och det resulterade till och med att det blev fysiskt våld där ute. Folk var arga över domen när han blev friad, George Zimmerman, och de gick ut och slog ner folk och så vidare och det hände massa annat skit. Och det, där ser man verkligen media, hur det är psykologisk krigsföring. För vad eliten vet, som styr mer eller mindre alla de större medierna i världen, speciellt i USA men även här i Sverige, du kan kolla själv, till exempel Bonnier äger flera media outlets. Och det är att, vad heter det, information är ett vapen, och det vet de. Det är därför de inte gillar, vad heter det,
det kom massa alternativa mediekällor och sånt och bevisar allt deras skitsnack och inte stämma överhuvudtaget. Det är information är ett vapen och de vill gärna ha kontroll på det. Och det är därför de, vad heter det, styr all informationen och förvrider saker och ting, bara ljuger rätt ut en stor del av tiden. För att de vill styra informationen. För styr du informationen så kan du med lätthet styra folket. Så är det. Och ja, det är någonting viktigt att tänka på. Det är det här med att information är ett vapen. Och köp inte det här jävla skitsnacket som de håller på och matar dig. Jag menar, du kan kolla på, vad heter det, i David Rockefellers bok. Vad heter det, vad han tackar, vad han säger, att han vill personligen tacka medien för att ha mörklagt saker och ting de senaste 40 åren och att det inte hade varit möjligt att åstadkomma det han hade velat åstadkomma om inte hade varit för dem. För det, då vet, han vet, det är precis som de andra utan vet att media, de styr informationen, de vrider saker och ting, de ljuger och som sagt, kontrollerar du informationen, då kan du kontrollera folket. Tack.